Shalom älskade godingar. Jag befinner mig just nu på Hongkongön, Hongkong Island eller vad den kallas. Just nu så ser man in mot fastlands Hongkong eller New Territories. Vidare bakom det så har vi hela fastlands Kina. Precis varit på en underbar restaurang här då som liknar lite tugg i Borås. Med burgare och riktigt goda pommes frites och sånt. Här är ett av de helt vanliga husen. Nej, det kanske inte är helt vanligt, men ett av husen här i Hongkong. Det galna är att det aldrig riktigt tar slut. Så det är helt galet många våningar på den här platsen. Här sitter människor och käkar. Och här har vi en massa träd och andra grejer. Sen så ska jag visa vad jag köpte idag. Jag köpte en ny bibel. Min alldeles egna English Chinese Bible. Så nu har jag text på både, alltså hela bibeln på både engelska, King James Version, och kinesiska och hur det uttalas. Så väldigt gott att få vara på den här underbara platsen, den här spännande platsen. Riktigt god mat, underbara människor. Jag får träffa en underbar, underbar pastor idag. Riktigt kärleksfull människa och så ödmjuk. Så allt gott, Guds välsignelse. Så ses vi i nästa vlogg.